Aí, ó, agora é. Ó. Tava vedo lì di Croazia. Intensifiare. Ja, lite böj. Ja, är det kanske The Beast? Jag tyckte han var på att ramla i där över mothugget. Måste ju ändå vara lite storlek på den då, tycker man. Ser du den? Du ser inte den? Det borde ju för att det kan vara lite gummibandet här. Pass. Ja, och han hör ju hur ska stå still. Den är inte lite. Den var... Där har du. Här ska du då. Ja, någon 20 på den rullen kvar. Det var nog närmare 10 än 5 den kanske. Du såg den också, va? Ja. Mm. Ja, så alltså, vi har väl upp dy från botten här. Ja. Ja. Tar du järngreppet eller? Så ska det se ut, ja. Nice! Ja, en liten gris. Ja, verkligen. Ja. Du. Ett vackert exemplar. Jävlar, vilken gris. Ska du se hur vi har.